Kryptovalutor, mer specifikt Bitcoin har varit på allas läppar senaste veckan och det är för att nu började rusa. Och om vi tar och kikar sen årsskiftet så är det hela 120%. Det är en ganska bra avkastning för att vara så här fem månader in. Och det är inte att undra på då att fler börjar prata om det här och sen Bitcoin kommer ju ifrån att ha haft en sån här riktig upprusning under 2017. Så att nu har det varit väldigt mycket fokus på just Bitcoin under veckan. Men om vi nu tar och zoomar ut det här och verkligen får med oss hela spannet. Uppgången 2017 och den där nedgången som föll efter. Så märker vi att Bitcoin är det är ett tillgångsslag där det finns mycket volatilitet. Och jag ska vara ärlig med att min expertis, är den är inte den tekniska sidan. Jag förstår Bitcoin, jag förstår blockkedja. Utan när jag ser på det här så ser jag på det ur ett investerings och spekulationsperspektiv. Och Bitcoin, där finns det verkligen mycket möjligheter till avkastning men det är med en väldigt hög risk. Uppenbarligen. Om vi tar helåret 2017 så såg vi en uppgång på 1300%. Det är så här en helt ofattbar uppgång på ett enda kalenderår. Och vi ser dessutom att bitcoinpriset typ toppade vid årsskiftet 2017 18 Det var bara dagar innan årsskiftet, där toppade, började falla på. Och kollar vi från årsskiftet fram tills årsskiftet 2018-19 så såg vi en nedgång på ungefär 75%. Så att stora värden skapades för att sedan raseras ut. Och nu så ser vi ju här då igen från början av året har det börjat sticka upp igen. Man var uppe och nafsade på 20 000 nivån och där vi står idag, ja då kan man ju välja att se på det som att det finns potential hela vägen upp till 20 000 nivån eller så var det där en spekulationsbubbla och aldrig ett riktigt fundamentalt värde. Ja, vad som är sanningen, det låter jag vara osagt. Men det man kan ha väldigt klart för sig är ju att sådana här typer av spekulationsvågor föder ju med sig än mer spekulation. Och det är väldigt sällan det fortsätter utan en baksmälla därefter. För tar vi och behåller den här treårsgrafen och sen så lägger vi på antalet ägare av Bitcoin-certifikat. Alltså, på börsnoterade certifikat, hur många som äger själva valutan, det vet jag inte. Men via Nordnet så kan du ju faktiskt investera i Bitcoin via certifikat. Och här ser vi antalet ägare på grafen till vänster. Och man märkte väldigt tydligt att antalet ägare ökade ju ganska kraftigt lika så under 2017, under den här kraftiga uppgångsfasen. Och sen ser man ju att det har ju dalat också därefter. Och jag har ingenting... I, så här, ur mitt perspektiv så bör man förstå varför man är inne i kryptovalutor. Är det här för att investera för framtiden? Ja, då behöver du vara väldigt övertygad om tekniken och förstå varför den här tekniken ska ha applikation. Eller är du inne för att bara spekulera? Ja, men då är det all fine. Det finns mycket avkastningspotential, men var väldigt medveten om att det är en hög risk också. Och vi har sett en sån här ut urblåsning inte bara 2018, utan det har ju varit tidigare i bitcoin. Kraftig uppgång följt av nedgång. Det som jag tycker är väldigt, väldigt synd här är ju alla de som hoppade på mot slutet. Det fanns några dagar där i november-december 2017 där det bara liksom pekade tok rakt uppåt. Det var som om det inte fanns ett slut på den här uppförsbacken. Och det gör det ju alltid. Det kommer alltid komma en korrektion, någon kommer vakna upp och inse att jag sitter med svarta petter. Eh, nu har det gått lite för fort. Det är alltid jobbigt för dem investerarna som hoppat på mot slutet och väldigt många gjorde nog det för att det var en sån eufori. Så att min, mitt medskick är verkligen se till att fundera över varför jag går in i valutor. Vill jag ha mycket tradingpotential så finns det ju definitivt det. Men att investera i det på lång sikt, ja, då behöver man vara väldigt övertygad om den här saken. Och på tal om just tradingpotentialen så ser man ju också Antalet trades via Nordnet i just Bitcoin-certifikat pikade ju också i samband med den här uppgången. Det är väldigt många som hoppar på och handlar för att man kan tjäna ganska mycket pengar. Sen så fort det där blåses ur, ja, då finns det ju fortfarande ganska mycket tradingpotential. Bara ta i februari, så var den ju nere kring 7000 för att stötsa upp mot 13000. Men där gjorde du nästan 100% också och man lyckades pricka in ganska väl. Och sen har det varit några sådana här små vågor av lite upp och nedgångar. Så att för den som söker volatilitet ja då är ju det här ett fantastiskt instrument. För det händer väldigt mycket och det händer väldigt fort. Och det här är ju bitcoin. Det finns ju fler kryptovalutor. Bitcoin 120% i år, men vinnaren är faktiskt Litecoin, om vi kollar till de här tre största som man också då kan investera via Nordnet. För alla de här tre kryptovalutorna har certifikat som är börsnoterade, som du kan stoppa i ditt investeringssparkonto eller kapitalförsäkring. Och Litecoin tar ju hem det, där har vi 250% bara sedan årsskiftet. Men vi ser ju även där, det är inte en uppgång som varar successivt, utan det har varit ganska svajigt längs med vägen. Uh, och Vi får väl helt enkelt se vart det här tar vägen. Det är otroligt spännande att följa för det händer så väldigt mycket och det går så otroligt fort. Men medskicket blir ju, fundera över varför uh, är du inne i det här? Är det för att spekulera eller är det för att investera? Det är en uh, vild skillnad på de där båda. Så Det skickar jag med till er. Fortsätt diskussionerna i kommentarsfältet. Vad tycker du? Ser du den här eviga potentialen? Eller uh, är du också lite skeptisk till det? Vi får väl helt enkelt se. Det brukar finnas två olika skolor där och det brukar bli väldigt, väldigt intressanta diskussioner. Så att vi fortsätter i kommentarsfältet. Jag säger tack för mig. Vi ses i nästa klipp.